Tjena! I den här filmen så ska vi titta på några begrepp som vi behöver ha lite koll på när vi jobbar med funktioner. Och här har vi först något som heter definitionsmängd och sen så har vi något som heter värdemängd. Och definitionsmängd, det är en funktions tillåtna x-värde. Alltså när vi jobbar med problemlösning så kan det vara så att vi inte har alla x-värden som finns, utan det kan vara en begränsad mängd x-värden som är tillåtna. Och då kallas det för funktionens definitionsmängd. Det som tillåtna x-värden. Och värdemängden, det blir de värden på y som de tillåtna x-värdena ger. Så liksom, de tillåtna x-värdena, de använder vi beroende på vilka x-värden det är. Så ger den värdemängd. Så värdemängden, det är de tillåtna värdena på y. Och definitionsmängden, det är de tillåtna värdena på x. Så de här liksom beror av varandra. Vi har en symbol som ser ut så här. F och sen x inom parentes. Och det här använder vi när vi jobbar med funktioner. Och det betyder att y är en funktion av x. Och då skriver vi så här. Y är lika med en funktion av x. Och matematiskt så skriver man då y är lika med f och så x inom parentes. Så till exempel istället då för att skriva y är lika med 2x plus 3. Så skriver vi f av x är lika med 2x plus 3. Vi kan se här y är lika med f av x. Så vi byter alltså ut y mot f av x. Det här är en väldigt användbar symbol. Vi ska titta på ett exempel här. Om det till exempel står så här då. F av x är lika med 2x plus 3. Och då kan vi få i uppgift att beräkna f av 4. Så vi har hela tiden liksom som utgångspunkt f av x. Och här då när det istället står f av 4, då ser vi att vårt x det har fått värdet 4. Och då betyder det att då sätter vi in den 4:an där vi har våra x då i funktionen här. Så här har vi då 2x plus 3. Och får vi i uppgift att x blir en 4, då byter vi ut våra x till en 4. Nu hade vi bara ett x här, men det kan ju vara så att man har flera x. Då får man byta ut alla de x mot en 4. Och nu kan vi beräkna det då. 2 gånger 4 plus 3, det blir 11. Så då är svaret att f av 4 är lika med 11. X värdet är 4, då blir funktionsvärdet 11. Eller om man vill säga då att det här är en koordinat i ett koordinatsystem samtidigt. Vi skulle kunna pricka ut denna i ett koordinatsystem och markera x 4 och y 11. Så alltid x-värdet inom parentes här. Och så får vi funktionens värdena x är 4, då blir det 11. Så det här kan ses som en koordinat också. Det skulle kunna stå så här också. Bestäm x så att f av x är lika med 21. Vi ser skillnaden här nu att nu får vi inte reda på vårt x här. Nu får vi reda på hela funktionens värde, att den är 21. Så då ställer vi upp det så här istället. Nu vet vi inte vårt x. Nu är det det vi ska ta reda på. Men vi vet att f av x är lika med 21. Då betyder det att 2x plus 3, det måste vara lika med 21. Eftersom i detta fallet så var f av x lika med 2x plus 3. Och då löser vi det. Vi vill få x för sig själv. Och eftersom vi har positiva x här, vi har flest på vänstersidan, så behåller vi de här. Plockar bort den här positiva trean gör vi genom att subtrahera i vänster led och i höger led. 21 minus 3, det blir 18. Och så har vi 2x kvar på vänsterledet. Och
så får vi då dividera med 2 för att vi vill få x för sig självt. 2 delat på 2, det är 1. Så då har vi 1x kvar, är lika med 9. Svar f av 9 är lika med 21. Så det här var 2 olika exempel på hur vi kan jobba med f av x. I det första fallet, då fick vi reda på vårt x och så skulle vi ta reda på vårt y. I det andra fallet så fick vi reda på funktionens värde, alltså y, och så skulle vi ta reda på vårt x. Så det här är också då en koordinat, man skulle kunna sätta upp detta i ett koordinatsystem också. När x är 9, då är y 21. Ja, tack, hej!